Välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Den här genomgången, jag går igenom implikation och ekvivalens. Ja, i matematik M1C. Implikation, det är betecknas av den här pilen. Eller den här pilen. Om du kör bil så kanske du tänker på enkelriktad. Det går bra att tänka på det. Det betyder om jag har påstående P är sant, det måste vara Q är sant, men inte tvärtom. Om jag har påstående Q är sant, det måste vara påstående P är sant, men inte tvärtom. Ekvivalens däremot betecknas av den här dubbelpilen. Det betyder att den är, om jag har P är ekvivalens med Q. Det betyder om P är sant, då är det Q är sant och tvärtom, eller vice versa. Okej, vi ska titta några exempel. Här, vi har en fyrhörning, vi har en kvadrat. Det betyder inte alla fyrhörningar är kvadrater, så det måste vara på det hållet. Därför att om vi har en kvadrat, det är säkert att vi har fyrhörning. Okej, om vi tänker på ekvationerna då, ska titta på den här. Så har vi 1 plus x är lika med 4. Det betyder att om jag skulle subtrahera, nej, 1 till båda led, så får jag x är lika med 3. Så det betyder att det går bra det hållet. Men här i det här hållet, om jag skulle addera 1 till båda, så får jag x plus 1 är lika med 4. Då är det även det hållet. Det funkar till båda håll. Okej. Vi ska titta här nu då. Vi börjar här. X är lika med 3. Så om jag skulle göra kvadrat till båda, så får jag x upphöjt till 2 är lika med 9. Och det funkar det hållet. Men om jag skulle ta roten ur till båda, då kommer du lära om den här sen, så får jag x är lika med 3. Då har jag gjort fel där nu. Det betyder att det går det hållet. Det går att jag får 3, men det inte går att jag får negativ 3. Så det är bara det hållet. Men därför att x är lika med negativ 3, om jag kvadraterar dem, kvadraterar jag får också x upphöjt till 9. X upphöjt till 2 är lika med 9. Det betyder att det bara det här hållet som det funkar, men inte tvärtom. Därför att jag måste ha negativ 3 också. Jag får den här, men jag får inte negativ 3. Okay, jag har ingen negativ 3 här. Så jag kan inte göra vänster håll då. Här, om jag dividerar båda led med 2. Ursäkta mig, kanske du kommer inte se den här. Så ser du att du har x är mindre än 5. Då är det det hållet. Och om jag skulle multiplicera båda led med 2, så får jag också 2x är mindre än 10. Så funkar på det hållet. Och det finns några exempel eller några uppgifter som du kommer att se i boken. I sidan 9 till 10 och då har du 1101 till 1105. Det är inte så många denna gången. Det är inte så svåra heller. Bara blå. Grått och blå. Och lycka till. Hoppas jag att vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.